Okej, då ska vi se på den här redigeringspanelen. Och om vi först för enkelhetens skull delar in den i tre delar. Så den här delen som är till vänster här, så den är, hör ihop med den här bandspelaren, alltså playen som jag kallar det. Och den här delen som är längst till höger, så hör ihop med rekorden som är den bandspelare dit alltsammans far sen och där det färdiga programmet blir till. Den här mittsektionen av redigeringspanelen, så den innehåller då själva redigeringsfunktionerna. Det här är alltså typiska såna här manöverknappar med play och räck och paus och snabbspolning och stoppknapp. Plus de här två rattarna där man kan söka väldigt precis var man vill ha sitt klipp. När man vrider på ratten lite grann så går det långsamt antingen fram, bakåt eller framåt. Och när man vrider mera på ratten så går det fortare. Så där kanske. Där var stoppknappen. Och detsamma gäller för den här delen. Om vi sen tittar på mittdelen, så den här översta raden här, så gäller de egentliga redigeringsfunktionerna. Och det är då av två olika typer. Dels assemble-redigering som innebär att både bild och ljud redigeras över från den ena bandspelaren till den andra. Men samtidigt så putsar då den här bandspelaren putsar framför. Så man kan inte använda assemble-redigering när man ska klippa in bilder inne i ett färdigt program. Utan då måste man använda de här två andra som finns på den här sidan av strecket som heter insert. Där finns det dels en gul knapp som heter video HD. Och om bandspelarna är rätt inställda så betyder det här att när det är inställt enbart på video så då är det bara bilden som far över från den ena bandspelaren till den andra vid redigering. Man behåller alltså det gamla ljudet men tar bort eller sätter in en ny bild. Det kan till exempel vara att man vill reparera en dålig filmning på ett ställe, att kameran hoppar till eller det är oskarp bild eller något sånt. Så sätter man kanske in en annan bild ovanpå den då, så får man en snygg reparation. Eller också så använder man ljudknapparna, antingen kanal 1 eller kanal 2 eller båda. Det betyder att man kan sätta in nytt ljud, dubba, ovanpå ett gammalt ljud. Det tar ju då bort det gamla ljudet. Medan bilden blir kvar. Ofta använder man kanske bara den ena av de här två. Till exempel när man ska spika in prat ovanpå en bild som har effektljud. Då kan man till exempel ha effektljudet på kanal 2 och så pratar man in på kanal 1. Och sen i sändning så balanserar man mellan kanal 1 och kanal 2 för att få lagom styrka på de olika kanalerna. En del jobbar också på det sättet att de nästan inte alls använder assemble-redigering. Utan jobbar enbart med de här tre. Och det går också bra. Men det kräver då att det här bandet som man har stoppat hit innehåller en svart ruta. Det måste finnas ett kontrollspår inspelat på det bandet. Det går inte att jobba med ett tomt band då. Och det här kontrollspåret kan man åstadkomma till exempel med att ta ut en videosignal från en kamera och banda genom hela bandet eller så långt som det behövs för det här programmet. Och sen backar man tillbaka och så kan man börja redigera med det här. Fördelen där är att det här kontrollspåret kommer att bli oavbrutet genom hela bandet. När man klipper med assemble-redigering så klipps ju kontrollspåret in vart efter. Och det kan hända då ibland att det
blir liksom små avbrott i det där kontrollspåret som bandspelaren reagerar på. I praktiken har jag inte råkat ut för något sånt, utan det är bara en tanke. Så det vanliga är nog att man grundredigerar med assembl-redigering, och det ska vi prova att göra här. Innan vi gör det så ska vi kort säga om de här två övriga sektionerna här. Att här är det frågan om att programmera in på förhand klippställen. Och här är det frågan om att verkställa det här klippet. Och vi ska inte fördjupa oss i alla knappar här nu, utan det viktigaste. Då är vi klara att börja redigera, och vi har ett material här på den här sidan då, som har blivit filmat någonstans. Då är vi kanske överens om att den här bilden ska hela programmet börja med. Så söker jag upp det ställe där jag vill att det ska börja. Det ska gärna vara ett ställe där det finns en ren bild åtminstone 5 sekunder före. Så det betyder att den som har filmat här har varit lite för snabb att påbörja sin panorering. För helst vill man nog klippa i en bild som står stilla. Men vi säger väl att det räcker med det som... Vi tar det en gång till. Jag kör på normal fart från klippet, så jag ser att det inte kommer alldeles för nära. Men där kan vi börja klippa. Så får bandspelarna tid att synka sig mot varann efter det där klippet. Sen så ställer jag in programbandet. Man kan gärna ta det i den här ordningen, att man först söker upp bilden där. Så behöver det här programbandet inte stå och väntas på paus så länge. Då säger vi att vi kanske har haft en startsträcka först här. Som vi ställer in det på. Och så är vi klara att börja klippet. Då har jag alltså kommit ihåg att trycka på assemble här. Den röda lampan lyser. Nu när jag har ställt så här så behöver jag inte alls bry mig om jag inte vill. I de här mittknapparna. Det är onödigt att programmera in startpunkten här nu. Eftersom startpunkten automatiskt blir det ställe där bandet står. Så jag struntar i det här fallet helt i mittsektionen. Och så utför jag klippet med att trycka in preview och efteråt auto edit. Då backar bandspelarna i 20 sekunder. Börjar gå i normal fart. Bandspelarna synkar mot varann. Och så utförs klippet på det ställe som jag hade bestämt. Och sen när jag anser att det här klippet är lagom långt. Här till exempel. Så trycker jag på den här blå knappen som heter Edit Stop där. Då backar den här bandspelaren en bit tillbaka för att undvika att nästa klipp sker på den här putsade delen. Såna här bilder får inte förekomma i ett färdigt program, för det innebär garanterat en störning sen när man ska sända det. Det är därför som vi har satt in den här funktionen att bandet backar en sekund kanske. Så att man säkert kommer in på föregående bild. Ja, och så är det bara att på den här vänstra ratten söka upp följande bild. Det ska gärna vara en bild av lite annan typ, att jag inte fortsätter härifrån. För det är ungefär samma ryggar, det ser ungefär likadana ut de här bilderna. Så det är inte särskilt intressant. Utan vi har sett ryggar så det räcker. Och nu vill vi se något annat. Till exempel någon som sitter runt ett bord. Och någon som kommer in och går ut. Då kan jag till exempel klippa just innan den här personen kommer in. Jag backar lite, ungefär så här. Och den här står där den ska stå.
Och nu gäller fortfarande samma sak, jag behöver inte bry mig om den här mittsektionen eftersom inklippspunkten blir precis där de står. Och den här assembly-lampan lyser fortfarande, då är det bara att ta på preview och auto-edit. Och när den här personen hade gått ur bild så tyckte jag det räckte. Och så tar vi följande bild där de sitter och kaverar och där sitter någon och dricker kaffe. Då söker jag upp den bilden. Och det gäller att fort bli van med de här rattarna så att det inte går åt för mycket tid att hålla på och söka och ställa fram och tillbaka. För det blir man bara nervös av. Utan man ska lära sig att jobba bestämt med de här grejerna. Det här är rena hantverket. Det är ingenting som är svårt. Det är bara att vänja sig vid knapparna. Och där sker klippet. Och när kameran stannar på de här människorna så kan det vara lämpligt att klippa av. Så där, nu kanske vi har tillräckligt många bilder av folk som dricker kaffe och så söker vi upp den intervju som jag tyckte jag såg här. Och sätter den sist. Då kan de här bilderna som förekom här tidigare fungera som bakgrundsbilder till en speak, en inledningsspeak. Och sen kommer man fram till intervjun här. Och då ställer jag in just innan han börjar prata. Här är samma grej att bandet kunde gärna ha fått rulla en bit innan. Innan intervjun börjar. Och så startar vi. Under hela det här jobbet så gäller det också att kontrollera ljudet. Att ljudnivån är lämpligt hög här. Med barnchefen Sven Sandvik och jag tänkte fråga dig sådär, hur tror du storyn blir nu till måndag? Ja, no, som jag ser ut med det här talko så har vi nog... Det gäller att reglera ljudnivån så att de här visarna slår ordentligt utan att gå in på rött. I undantagsfall får det nog slå på rött när, utan att det är någon liksom panik, men i allmänhet så ska det nästan slå till rött utan att gå på rött. Däremot om det slår för lite så betyder det att man istället när man ska förstärka upp det vid sändning får med onödigt mycket brus. Så att man ska hålla så hög nivå som möjligt här. Och det gäller ju egentligen redan vid inspelning. Sådär ja. Då tror jag att vi nöjer oss med assembler-redigering så här långt. Men under den här intervjun så kan det hända att vi vill sätta in lite bilder av det som händer runt omkring här. Till exempel att vi tar ytterligare en kaffedrickabild. Men då är det viktigt att vi inte tar någon sån som vi använt förut. För det känns alltid tråkigt att det här har jag sett förut. Utan det ska vara nya människor. Och vi ska se, det kan vara till exempel den här. Innan utzoomningen börjar. Där till exempel. Man ska helst inte klippa heller mitt i en rörelse. Utan det kan vara just där han har koppen i munnen. Så där. Och då är det viktigt att jag... Vi ska först se var vi sätter in den här bilden i det färdiga programmet. Det kommer till hållfaste regn. Vi söker upp det ställe där vi vill ha en inklippsbild. Jag står här med barnchefen Sven Sandvik och jag tänkte fråga dig sådär, hur tror du storyn blir nu till måndag? Ja, no, som jag ser ut med det här talko så har vi nog.
Man klipper gärna in sådana här inklippsbilder en liten paus i pratet, till exempel just innan han säger ordet talko. Ja, no, som jag säger nu med det här talko så har vi nog... Efter det här. Som jag säger nu med det här. Så där kan vara ett lämpligt ställe att klippa in den här. Han är på talko. Då måste jag komma ihåg att byta från assemble till video. Sådär. När den här gula lampan lyser så betyder det att vi sätter in en ny bild, men att det gamla ljudet bibehålls. Det här förutsätter att den här HD-inställningen är korrekt på bandspelaren. När man går in i ett färdigt redigerat program med inklippsbilder så kan det vara bra att programmera på förhand. Det gör man med de här knapparna. Jag trycker in Set-knappen och så trycker jag in den knapp som heter In på den här sidan. Det betyder att det är den här bandspelaren då som får det kommandot att in. Klippet ska börja här, där den nu står. Likadant gör jag på den här sidan. Sätt in. Sen så vill jag ju inte att den här inklippsbilden ska avbrytas precis i en zoomning, utan jag tittar framåt. Jag trycker på play och tittar på den här bilden. Beredd att trycka på pausknappen när jag kommer till rätt ställe. Nåja, där. Så där ungefär. Där kan det här klippet sluta. Då trycker jag på Set Out. Och nu när jag trycker på knapparna på den här sidan så är det ju den här bandspelaren som får kommandot. Att när bandspelaren kommer fram till den här bilden så då avbryts klippet. Nu finns de här kommandona i minnet i den här apparaten. Så det betyder att jag behöver inte söka upp någonting mera. Utan det är bara att utföra klippet. Det vet jag därför att de här lamporna har nu slutat blinka. De lyser stadigt alla de här tre lamporna. In stället här, in stället här och ut stället här. Ifall jag är osäker kan det ändå vara bra att förtitta. Då trycker jag enbart på preview-knappen utan att trycka på den här röda knappen. Då kan jag se hur det här klippet blir i den här monitorn. Utan att klippet utförs i praktiken, utan endast som ett bildklipp. Jag tänkte fråga dig sådär, hur tror du storyn blir nu till måndag? Ja, no, som jag ser ut med det här talko så har vi nog det med kyl till måndag. Det får nog regna, det är dygn säkert. Och det kommer till hållfast det regnar? Ja, jag tror nog det. Ja, det är bra. Men har du några önskar med det för det här måndagen? Så där ja. Så kontrollerar vi att på det här sättet så kontrollerar vi att det hela blir okej. Okay. Det kan vara ganska jobbigt att reparera sådana här misslyckade klipp. Så att ofta vinner man nog på att först göra den här preview-kontrollen innan man utför klippet. När jag har tittat och konstaterat att det är okej okay, så behöver jag fortfarande inte börja ställa in banden till något ursprungsläge. Därför att de här tre lamporna fortfarande lyser utan att blinka. Och det betyder att de här minnesfunktionerna är kvar. Då trycker jag på preview och auto edit så utförs klippet. Jag tänkte fråga dig sådär, hur tror du storyn blir nu till måndag? Ja, no, som jag ser ut med det här. Talko så har vi nog det med kyrkti måndag. Det får nog regna. Det är dygn säkert. Och det kommer till hållfast det regnar.
Ja, jag tror nog det. Ja, det är bra. Men har du några önskemedel för det här måndagen? Så att spåret sägas... Sådär. Där utfördes klippet. Vi kan ännu se lite grann på de här korrigeringsfunktionerna som heter trim. Vi ska klippa in en bild till och då vi har kanske konstaterat det blir lite för långa kaffedrickabilder här, så att vi sätter in en bild till här emellan någonstans. Fortfarande så lyser den gula lampan på video och det betyder att jag kan göra insert-klippning. Och så programmerar jag in att på det här stället ska klippet sluta. Out. Och så backar jag ungefär dit. Där ska klippet börja. In. Jag trycker alltså på set och in. Och tidigare var det set out. Och här har vi en bild som jag vill ha in på det här stället. Ta på play. Där han håller på ska börja tugga. Och där sätter jag då in. Sen när jag provtittar på preview, som jag alltså tittar i den högra monitorn, så konstaterar jag att det finns en lite störande kameraknyck i slutet av den här bilden. Där. Jag vill alltså flytta fram det här slut out-stället lite grann. Och det kan jag göra på flera sätt. Jag kan trycka på out och reset och programmera in det på nytt. För om jag trycker på reset så då får den gamla funktionen bort. Men om det är fråga om bara en liten korrigering, till exempel en 3, 4, 5 bildrutor, så kan jag istället trycka på trim. Vi ska se om det fungerar. Out finns nu på 5623. Out, och så trycker jag på trim plus. Så om vi tittar på de här siffrorna då, så förändras det med en bildruta per gång när jag trycker. Att det var 5623 som det var förut, det här outstället. Nu vill jag minska det med 4 rutor. Sådär. Så då klipper det 4 rutor tidigare eller senare, beroende på om jag trycker på plus- eller minusknappen. Likadant kan jag förändra instället lite grann. In finns nu på 3.00.13. Det vill jag istället ha på 3.00.10. Alltså 3 rutor tidigare. Då tror det blir den här knappen blir det ju. 12, 11 och 10. Sådär. Och så kan klippet utföras. Preview, auto edit. Sådär. Ja, det här är de här grundfunktionerna för den här redigeringsenheten. Och det är en mycket trevlig apparat därför att den gör jobbet väldigt behändigt sen man har vant sig vid det hela.